går varje kväll på internet. Han är killen som showar på BBB Gudnet. Han kan allt det där, han kan sina grejer. Han är killen som tar precis alla tjejer. Ni vet vem man är och ligger bakom det här. Tankar som flödar och slutar det här. Fansen blir galna, skickar in massa brev. Massa söta förslag som man ser på tv. Sommaren är kort, du. Det mesta regnar bort, du. Men nu är den här, du tappar dig, solen skiner i dag.